Tja. Ett exempel när vi beräknar eller bestämmer extrempunkter, lokala maximi- och minimipunkter för en funktion. Och funktionen i fråga är f av x lika med 2x3 minus x2 minus 8x plus 4. Det är ett polynom, så den är kontinuerlig och snäll. Vi har inga punkter där den här inte är definierad, utan alla x är så att säga tillåtna. Så det är bara att köra på. I en extrempunkt så måste derivatan vara 0. Så vi börjar med att derivera den här funktionen. F' av x är lika med 6x2 minus 2x minus 8. Nästa sak vi ska fråga oss, det är vad är x då f' av x är lika med 0? Alltså vi ska hitta derivatans nollställe. Det gör vi förstås genom att lösa den här ekvationen. 6x2 minus 2x minus 8 är lika med 0. Det är en vanlig andra grads ekvation. Jag tänker inte lösa den nu, för att det har visat i tillräckligt många andra klipp hur man kan göra. Kan man inte lösa en andra grads ekvation får man repetera det först då. Den har i alla fall lösningarna x1 är lika med minus 1 och x2 är lika med 4 tredjedelar. Ja, okej. Nästa steg är att göra en teckentabell eller ett teckenstudium. Och de kan ju variera något till sitt utseende. Jag brukar göra så här. Jag sätter in derivatans nollställen i storleksordning. Minus 1 och 4 tredjedelar. Så sparar vi lite utrymme mellan här. Då x är minus 1 så är f'x 0. Likaså då x är 4 tredjedelar. Ja, det visste vi redan. Men vi skriver in dem där ändå. Och så funderar vi på nu då. Vad är f'x till vänster om minus 1? Och det fanns så att säga inga förbjudna punkter. Så vi kan gå så långt eller kort till vänster om minus 1 som vi vill. Ska vi ta då? Vi kan ta minus 2 kanske. Då får vi 6 gånger 4, 24 plus 4, 28. 28 minus 8 är 20. Vi kan om vi vill skriva upp här vilket tal vi tog. Den blir i alla fall positiv. Att den blir 20 eller 19 eller 0,0003. Det är inte det intressanta, utan bara den är positiv eller negativ. Vi väljer ett värde mellan våra nollställen och samma sak här. Den är kontinuerlig, så det finns ingen förbjuden punkt som vi måste undvika. Vi väljer givetvis 0, för det är lätt att räkna med. F' av 0 är minus 8. Som är negativt. Slutligen väljer vi ett värde till höger om 4 tredjedelar. Och jag väljer 2 igen då. Då kommer jag att få 6 gånger 4, 24, minus 4, 24 minus 4 är 20, 20 minus 8 är 12. Ja, det är i alla fall positivt. Och då är f växande, avtagande och växande i motsvarande intervall. Så funktionsvärdena kommer att gå upp, ner och upp igen. Det betyder att vi har ett lokalt maximum här. Och ett lokalt minimum här. Återstår att räkna ut vad funktionsvärdet är i de punkterna. Så f av minus 1. Kan jag ta det här uppe på ett kladdpapper. F av minus 1 är lika med. Ja, då sätter vi in minus 1. 2 gånger minus 1 höjt till 3, minus minus 1 höjt till 2, minus 8 gånger minus 1 plus 4. Och det där blir minus 2 minus 1 plus 8 plus 4. 12 minus 3 blir 9. Och på samma vis så sätter vi in 4 tredjedelar för att få minvärdet. Så f av
fyra tredjedelar. Två gånger fyra tredjedelar höjt till tre minus fyra tredjedelar höjt till två minus åtta gånger fyra tredjedelar plus fyra. Det där blir lite kristigare att räkna då, men det är i princip vanlig bråkräkning. Det var inte det jag ville visa heller, utan resultatet här blir minus 127 delar i bråkform. Och det kan man förvissa sig om. Vad snett jag skrev. Och då är vi färdiga. Vi har konstaterat att det finns två extrempunkter. Ett lokalt maximum och ett lokalt minimum. Vi har tagit fram motsvarande funktionsvärden och de x-värden för vilka det inträffar. Så vi svarar då. Lokalt max i minus 1, 9. Kan vi svara så. Det betyder att maxvärde 9, då x-värde minus 1. Det är ganska lättfattligt. Och lokalt min i 4 tredjedelar minus 127 delar. Så kan man göra. Tack för att ni kollade. Hej då!